Hallå. Ja, dagen har ju inte gått riktigt som planerat. Hade tänkt streama mycket skitspel söndag dag, flera timmar. Men vi kommer gå online först nu, 10:10 på kvällen. Jag ger inte upp. Vi kör väl en timma i alla fall. Så jag har laddat upp med 5 spel att börja med. Se hur långt vi tar oss. Var väl mest World of Warcraft som var boven i dramat. Var flera en plus som inte gick vägen, som drog ut på tiden. Men det var även satt mig och såg ett avsnitt Star Trek Deep Space Nine när jag åt middag. Det visade sig vara ett dubbelavsnitt. Jag tyckte att det här kändes långt. Det var ett dubbelavsnitt. Så det har varit ju typ 1,5 timme istället för 45 minuter. Som gick åt. Nåväl, skitspel. Vi fortsätter med bibelspelen här. Är min plan. Vi har röjt undan en massa, men det har kommit massa nytt sen sist vi spelade. Jag tror det, om jag har räknat rätt så har jag 32 spel kvar som de har släppt. Det här är då från 28 augusti 2022, så de har dragit ner på tempot i alla fall. Så att vi ser vart vi kommer. Kan också tvärkolla när nästa skitspelssöndag kan tänkas inträffa. Ingen aning. Ingen aning. Nästa söndag är junior. Söndagen efter det har jag junior. Och söndagen efter det har jag junior. Och sen vet jag inte. Sen vet jag inte. Nåväl. Vi tar och startar det här spelet. Let's go. Tusen poäng ska man få, verkar det som i alla fall. Check out 1 John chapter 3 verses 16 to 18. Ja, det ska synas just under min webbkamera, inte kameran, tror jag. Okej.
du har exakt typ 3000 guld trophies, tyckte jag såg. Välkommen Despes. Nu mår vi dåligt. Mm, 6678 brons, 2800 silver, 3000 guld och 368 platinum. Ja, men det är... Ja, jo, det här är... Men många är från sådana här skitspel som man klarar ut på 5 minuter. Så att... Jag ska inte ha allt för mycket credit. Mycket är från skitspel. Tag sedan vi körde skitspel, tror jag. Där tog vi nog platinum. Yes. Nej! Min timer slutar funka. Marker. Sådär ja. 92% har fixat. Nick Arcade